Jag heter Johan Falk, jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en video för matte 3C. Det handlar om funktioner. Jag kommer att prata om några övergripande grejer om funktioner som är bra att veta om vad funktioner är, hur man kan klassa olika funktioner och sådär. Det kommer en annan video sen som handlar om hur man hanterar algebraiska uttryck och sätter in i funktioner. Den är typ jätteviktig, den måste du ha koll på. Det som kommer här är lite mer orienterande, kul att veta, men inte dödsnödvändigt. Bara liksom, det är saker du ska känna till om du satsar på högre betyg, men inte om du satsar på bara klara kursen. Så, först lite repetition från matte 1 om definitionsmängd och värdemängd. Och då tänker jag börja med att säga någonting om funktioner i allmänhet. De funktioner vi träffar på i matten i gymnasiet, hanterar bara tal. Vi skickar in ett tal och så kanske vi tar i kvadrat och lägger till 5 och så får vi ut ett värde. Men funktioner i allmänhet behöver inte ta hand om tal. Man kan till exempel se en telefonkatalog som en funktion. Vi skickar in en person, liksom indatan är en person och ut får vi ett telefonnummer. Eller man kanske får en postadress eller någonting. Så funktioner är egentligen bara regler för att para ihop invärden med utvärden. Och det enda som krävs är att vi får exakt eller alltid ett och samma utvärde tillbaka för samma invärde. Har vi det så har vi en funktion. Men i matten som sagt så är det tal vi jobbar med här på gymnasiet i alla fall. Så, om man tittar på alla de värdena man kan skicka in till en funktion, samlar dem i en mängd, så kallas det för funktionens definitionsmängd. Det är alla de värdena som funktionen är definierad för och vi får ut någonting vettigt tillbaka, något som är definierat tillbaka. Så samlar alla dem så får en definitionsmängd, funktionens definitionsmängd. Allt det som vi kan få ut från funktionen, alla de möjliga värdena vi får ut, det kallas för funktionens värdemängd. Så alla de tillsammans blir en mängd och det är funktionens värdemängd. Vi tar ett par exempel för att det ska bli mer synligt det här. Till exempel funktionen x kvadrat plus 5. F av x är x kvadrat plus 5. Vad har den här för definitionsmängd? Jo, det är hela de reella talen, alla de reella talen. Kan man skriva så här, x tillhör de reella talen. Det här är det feta r-et. Det står för de reella talen inom matematik. Ofta skriver man också att x ligger mellan minus oändligheten och plus oändligheten. Det är lite slarvigt faktiskt. Men jag är glad om du skriver något av det här. Värdemängden för den här funktionen, alla värden vi kan få ut, visar sig vara 5 eller större. X kvadrat, det är 0 eller större, speciellt när x då tillhör de reella talen. Så det vi kan få ut är f av x är större än eller lika med 5. Och man kan också tillägga att de möjliga värden vi får ut tillhör de reella talen. Så det är reella tal som är 5 eller större. Det här är lite överkursat. Dessutom anger mängden som där ingår i. Ja, ett exempel till, en annan funktion, g av x, som är logaritmen för x. Kan vi fundera över vad är definitionsmängden? Vilka tal kan vi skicka in här och få logaritmen för? Och funderar man på det tag så kommer fram till att det är alla positiva tal. Vi kan ta logaritmen för alla positiva tal, men inte noll och inte negativa tal. Inte med det de verktyg vi har ännu i alla fall. Okej, så vi kan ta logaritmen för alla positiva tal. Det kan vi skriva så här, x tillhör r plus. Det här står för de positiva reella talen. Och man kan också då skriva så här om man vill det. Att noll, när x är mellan 0 och oändligheten, om man vill. Vad är värdemängden då? Vilka möjliga värden kan vi få ut från det här? Ja, logaritmen kan vara negativ och den kan vara positiv. Den kan vara 0 och så upptäcker man så småningom. Det finns ingen övre eller nedre gräns för vad vi kan få ut för det här. Så att vi kan säga att värdemängden, det är hela de reella talen, alla reella tal. Så f av x, det är värdemängden, de värdena vi får ut, tillhör de reella talen. Man kan på fint språk skriva så här också, att g är en funktion som går från de positiva reella talen till hela de reella talen, om man vill. Men det är verkligen överkurs, det är kul att sätta. Så, definitionsmängd, värdemängd, bra att kunna. Nästa grej jag tänkte prata om är kontinuerliga och diskontinuerliga funktioner. Kontinuerliga funktioner är funktioner som hänger ihop i sina utvärden, som inte gör några hopp eller sådär. Vi ska titta på två exempel för att göra det tydligare. En del brukar säga att man kan kontinuerliga funktioner kan man rita grafen för utan att lyfta pennan från pappret.
Det är ett ganska bra sätt att beskriva det faktiskt. Här har vi ett exempel på en funktion som är kontinuerlig. Den ser lite konstig ut. Den har liksom en knix här. Den gör någonting jätteskumt. Men grafen hänger ihop. Alla utvärdena hänger ihop. Det gör inga hopp i sig. Även om de vänder här liksom, så hoppar de inte. Och då är den kontinuerlig. Även om det är lite konstig graf här. Till skillnad från den här då. Här har vi också en liksom konstig grej som händer. Och det här är en diskontinuerlig funktion. För att här hänger inte värdena ihop. När vi går från närmare oss 1 här i x-led så händer ett konstigt hopp här. De här punkterna som vi ser här, den berättar att när x är 1, då är det här funktionsvärdet som gäller, inte det här. Tomma punkten, den tomma plutten, visar att den går fram hit men inte eller är inte den här punkten, bara nästan hit. Här tar funktionen vid och fortsätter. Okej. Det är en diskontinuerlig funktion för den gör ett hopp. Då ska vi titta på ett annat sätt att klassa funktioner också. Oh, okej. Den infyllda punkten markerar det här värdet. Yes. Diskreta funktioner. De funktioner vi kollar på i de allra flesta fall är sammanhängande i sin värdemängd. Vi kan sätta in vilka x-värden som helst. Inte bara heltal, inte bara halvtal, utan liksom vilka x-värden vill hela sammanhängande reella talaxeln eller tallinjen. Men alla funktioner är inte sådana. Och de som inte hänger upp, de där definitionsmängden är liksom uppdelad i separata bitar, kallas för diskreta, eller separata punkter faktiskt, kallas för diskreta. Det låter som att det är smygfunktioner, men egentligen så betyder diskret eller kommer från att saker är skilda från varandra. Separerade. Jag ska ta ett exempel. Om du köper cola i kafeterian här på Rudbeck så kan vi göra en funktion som beskriver hur mycket du behöver betala för hur många kolor du köper. Och du köper ett heltal antal kola. Du kan inte köpa 1,5 burk och du kan inte köpa pi burkar eller sådär, utan det är 0, 1, 2, 3 och så vidare. Och då har vi en diskret funktion på det här viset. Definitionsmängden i det här fallet är de naturliga talen. X tillhör de naturliga talen, skriver man så här. De naturliga talen är 0, 1, 2 och så vidare. Och det är en diskret mängd för att det finns ett avstånd mellan alla punkter eller alla delar, element i den här mängden. Då kallas den för diskret. När den inte är sammanhängande utan det finns liksom hopp, eller hopp i, vad heter det, definitionsmängden. Det kan vi jämföra med om du skulle köpa cola från kran istället och säga jag vill ha cola motsvarande 1,5 burk eller cola motsvarande pi burkar eller roten ur 2 burkar eller vad det nu var för någonting. Kan du bestämma precis hur mycket cola du vill ha och betala därefter. Och då får vi en icke-diskret funktion för du kan då välja vilket, precis vilket x-värde du vill i definitionsmängden. Och de här x-värdena, nu ska vi se, hänger ihop, de är täta kallas det för. Definitionsmängden här är hela, alla positiva reella tal. Kallas för att det är en tät mängd, då är det en, om definitionsmängden är tät, alltså tätt sammanhängande, då har vi inte en diskret funktion. Och det finns inget fint ord, vad jag vet, för icke-diskreta funktion, så vi kallar dem bara för icke-diskreta. Ett annat exempel med samma cola här. Om vi, till exempel, om vi istället skulle köpa cola i muggar som motsvarar hela burkar och vi betalar för varje påbörjat glas så skulle det se ut så här. Om vi inte köper någon cola alls betalar vi ingenting, men så snart vi köper lite cola så får vi betala 12 spänn. Fram till att vi har köpt cola motsvarande en hel burk. Köper vi mer cola än så börjar vi nästa glas och får betala 12 spänn till. Och sen 12 spänn till på det här viset. Är det här en diskret funktion? Nej, det är det inte. För att vi kan, liksom, vi har en sammanhängande x-axel som vi väljer värden från. Indata från. Det är inte heller en kontinuerlig funktion. För den gör hopp i y-led här. Funktionsvärden gör hopp. Så vi har en definitionsmängd som är sammanhängande. Då är den inte diskret. Och vi har funktionsvärden som gör hopp. Så då är den inte kontinuerlig. Men varken eller här. Hopp. Okej, vi går vidare. Funktioner med varierande funktionsuttryck. Vi ska kolla närmare på den här lite konstiga funktionen som vi såg innan.
som går så här, som gör en konstig knix och blir en annan funktion helt plötsligt, kan vi tycka. Vad är det här? Ibland så beter den sig som funktionen 2 minus x, eller funktionsuttrycket 2 minus x. Men ibland så beter sig den som en andregradsfunktion här. Om man funderar och analyserar kan man komma fram till att den andregradsfunktionen kan skrivas så här. Och det finns sådana här funktioner och vi kan liksom skriva upp dem matematiskt också. Men ibland beter den sig så, ibland beter den sig så. Och vi kan sätta på villkor här efteråt för att säga det här är det funktionsuttryck vi ska använda när x är mindre än 1. Fram till x mindre än 1, nästan ända fram till 1 här då. När x blir 1 eller större, då ska vi istället räkna ut funktionsuttrycket på det här viset. Och då får vi en andregradskurva. Det är ganska ovanligt med sådana här funktioner i mattekurserna på gymnasiet. Men de förekommer och det är bra att sätta dem, det är bra att känna till dem. Egentligen ingår det här, skulle jag säga, i matte 1. Men jag och många andra lärare tror jag är inte så bra på att ta upp det i matte 1, så att jag tar upp det här istället. Så, vi kan ange flera funktionsuttryck för en funktion tillsammans med villkor för när de ska användas. Ute i verkligheten så är det här kanske betydligt vanligare än vad det är i mattekurser faktiskt. Då kan det se ut så här. Du köper någonting, man får mängdrabatt när man har köpt mer än 7 kilo. Innan det så kostar det 15 spänn per kilo, sen kostar det 12 spänn per kilo. Då får vi en funktion som liksom går som en rak linje och sen gör en knix på det här viset och lutar lite annorlunda. Där kan vi då beskriva matematiskt om vi vill. Vi har ett funktionsuttryck när x är mindre än 7 och ett annat funktionsuttryck när x är större än eller lika med 7. Man kan också tänka sig saker som att du betalar 15 kronor i timmen men som högst 300 kronor. Då får vi en funktion som vi blir tvungna att beskriva med olika villkor. Så här. Så, det var det. Nu tar vi en paus för att andas lite. Det här är som sagt bra att känna till. Bra om du satsar på de högre betygen men inte nödvändigt för att klara kursen. Men snart så kommer det någonting som du verkligen behöver kunna. Och det blir en annan video. Vi ses där. Hej då!